10. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! 30 höger, 4 plus. Vänster 5 plus, 80. Vänster 4. Är det vänster 4 nu? Höger 4 plus. 30, vänster 4 över litet krön. 30, höger 4 minus, halv lång. Nyper 2, plus i vägfall. 30, vänster 5, 60. Vänster 5. Och höger 5, 40. Höger 5, 30. Höger 5, minus 30. Tror det var vägskär. Vänster 5, halvlång, 30. Höger 5, minus över litet krön. Vänster 4 över litet krön, 40. Och höger 3, plus över krön. I vänster 3, plus. 30. Höger 4, minus. Över krön. Vänster 4, minus. 30. Höger 4, minus. Pass upp. Kort vänster 5, minus över krön. Håll inner. Höger 2. Vänster 4, plus över krön. 40. Höger 3. Vänster 2, plus. 30. Höger 4 över krön. Gupp. I vänster 3, halv lång. 50. Sen höger 3 över krön. Sen höger 3 över krön. Öppnar lång och nyper minus 2. Vänster 3 över litet krön 30. Och vänster 1 i vägskäl öppnar. Höger 4 plus, 140, 140. Vänster 6, halv lång. Och höger 5 plus över gupp. Vänster 5 plus. Höger 5 minus. Vänster 3 plus, 50. Öppen, höger 1 i vägskäl. 40. Vänster 4 plus, 50. Sen höger 1 plus. Vänster 3 minus. Höger 4. Vänster 3 minus, halv lång. Nyper, öppen 1 i vägskäl. Halv lång. Höger 4 minus, nyper 2, halv lång. 90. Vänster 3 minus, 60. Sen höger 1, öppnar lång och nyper 4 minus över krön. Vänster 3 plus, 30. Vänster 4 i krön, 70. Vänster 1 plus i vägskäl, öppnar, 30. Vänster 5 plus, 50. Vänster 3 minus, pass upp, 40. Sen höger 1 plus i vägskäl, öppnar. 70. Höger 1, 30. Vänster 5 plus, över litet krön, 100. Vänster 5 plus, nyper 4 minus. 80. Är den här då? Ja. Nyper 4 minus, 80. Vänster 3 plus, litet krön, 20.
Kort vänster 6 plus 30. Höger 5. Vänster 3 plus 50. Höger 3 vid litet krön. Höger 3 vid litet krön här. Vänster 3 minus 20. Höger 1. Ner i vägskäl öppnar. Vad är du före? Ja, där är höger 1 ner i vägskäl. Ja. 40. Vänster 2 plus över krön öppnar. 40. Höger 5 plus i luft. Vänster 6 plus halvlång. Litet lyft. Höger 5 minus över lyft. 70. Krön 20. Vänster 4 plus. Över krön ner 80. Hårnål höger i vägskäl. Så där ja. Kort vänster 5 minus. 60. Vad sa du? Vänster 4 över krön. Halvlång litet krön. Höger 5 plus 60. Höger 3 minus halvlång. 70. Vänster 3 minus över litet krön i vägskäl. 70. Vänster 3 minus 70. Pass upp. Höger 4 halvlång. Håll in den i vänster 2 minus. Höger 4 minus 50. Pass upp. Vänster 6 nyper 4 plus. Halvlång. Nyper 3 minus. En ny 4 va? Ja, höger 2 plus. Väg själv i krön här. 70. Litet krön 30. Vänster 6 plus. Och höger 5 plus. 50. Vänster 4 över litet krön. 50. Öppen höger 1 i vägskäl. 50. Höger? Ja. Vänster 3 plus över krön. 40. Vänster 4 minus. Halvlång. Höger 3. 40. Och höger 5. 170. Vänster 4. 50. Öppen vänster 1. 30. Öppen höger 1. Halvlång. Öppnar. 100. Vänster 3 minus, 110. Så ja. Vänster 4 över krön, 40. Och öppen höger 1. 40. Vänster 5 plus, 70. Höger 3 plus över litet krön, 100. Vänster 3 plus över litet krön. 160. Krön och mål. 40 till vänster 5 plus. Vänster 5 plus lång. Stopp. Bra kört. Ja, lite. Ja, det gick. Ja då. Ska man se. Var det bra? One, vad är det de säger? One done. Yeah. Three, two to go. Funkar det bra? Va? Funkar det bra då?